Hej och välkomna. Vi fortsätter med procenträkningen och den här gången ska vi beräkna hela mängden. Det vi får veta är att räntan på ett lån är 560 kronor. Räntesatsen är 8%. Men hur stort är lånet? Så det vi ska göra då är att vi ska ta och titta på en metod där vi kan använda ekvationslösning för att komma åt det här. Så vi börjar med att anta. Och det vi menar med anta det är helt enkelt att vi tar om vad vill vi att x ska vara. Lånet är x kronor. Det är mitt antagande. Och då tänker jag så här, men hur gjorde jag när jag räknade tidigare när jag visste lånet? Så vi kan gå tillbaka till förra exemplet. Då såg vi att räntan är 4,5% av lånet. Alltså vi tog räntan i decimalform multiplicerad med lånet. Vi kan göra samma sak, det är bara det att den här gången vet vi inte den, men vi vet den. Men det går ändå att få ihop den. Så vi tänker då, 8% av lånet som är x kronor är lika med 560. Nu gör vi om det här då till decimalform först, så att vi delar 8% med 100. Multiplicera istället för av där. X lika med 560. 8 delat på 100 det är 0,08. X lika med 560. Och ser vi att ja, men det här ser ut som en vanlig ekvation som vi brukar lösa. Så vi tänker, vad gör jag när jag har någonting gånger x? Jo, jag måste använda motsatt räkningssätt. Det vill säga delat. 0,08. X delat på 0,08 lika med, och sen då på höger sida likhetstecknet, alltså i höger ledet, så kommer jag få 560 och jag delar på 0,8 här också för att det ska göra samma sak. Och då ser jag 0,08 delat på 0,8, kan stryka dem för det är 1, alltså 1x har vi där. Så svaret är x är lika med 560 delat på 0,08. Och gör jag den divisionen så får jag det till 7000. Det vill säga, lånet är 7000 kronor. Och det som är intressant här, det är ju vad som händer här. Så att det vi kan konstatera att hela mängden, alltså lånet i det här fallet, är delen delat med andelen. Så att genom att säga att lånet är x kronor, jag kan lösa min ekvation, så kommer jag fram till den här enkla formen för att räkna ut hela mängden. När jag vet delen och andelen, alltså i det här fallet räntan och räntesatsen. Ja, det var allt för den här gången. Tack och hej!